Hej allesammans! Magnus här. Idag sitter jag här med en liten skönhet till mikrofon. Eller inte så liten heller faktiskt. Den är ganska stor. Det är Warm Audios nya mikrofon som heter CX12. Och det här är en Warm Audios version av en väldigt, väldigt känd mikrofon som gjordes mellan 1953 och 63 i Österrike. Nämligen AKGs C12. Under den här perioden så gjordes bara 2500 mikrofoner ungefär. Och det är den batchen eller produktionstiden som Warm Audio har siktat in sig på och gjort sin version av C12. Det här är en klassisk ikonisk mikrofon som är väldigt känd framförallt på sång och piano, rumsljud och kanske även overheads på trummor och så vidare. Men funkar som ni hörde också alldeles ypperligt på gitarr. Kuriosa, jag ägde faktiskt en sån här AKG C12 för många år sedan och sålde den. Det var dumt. Men nu är jag jätteglad för att den här kommer faktiskt till ett mycket trevligare pris än vad AKG C12 gör. Hur som helst. Vad är det som gör den här så speciell då? Den här C12-varianten. Jo, den har en otroligt fin, rak EQ-kurva. Nästan från 0 upp till 2000 ungefär. Där har den en liten dipp. Och sen blir det en gradvis fin topp upp på den. Vilket gör att den fångar sång framträdande väldigt, väldigt bra. Du får en fin midi i den och du får en tydlighet i den som är väldigt fin. Och värmen från röret i den gör att den blir väldigt mjuk och fin också. Så det är en otroligt bra mikrofon. Warm Audio har ju varit väldigt noga med vilka komponenter de väljer. Det är Funkenverk utgångstransformatorer i den. Du har en mässingkapsel som är Warm Audios version på originalet som är en CK12-kapsel. Så mycket, mycket bra kvalitet på den och den låter helt fantastiskt. Med C12 så har du också en power supply som är med och där har du, kan du ställa alltså då vilka polar patterns du kan ha. 9 stycken olika polar patterns, allt ifrån kardioid, rundupptagande och 8 och så vidare. Så, och allting däremellan, vilket gör att den blir väldigt mångsidig om man vill hålla på och trixa och leka med olika polar patterns och så vidare. Men i grund och botten en fantastiskt fin mikrofon. Jag blev jätteimponerad av den här när jag provade den hemma häromdagen. Låter väldigt, väldigt fin på sång till ett väldigt mycket bättre pris än originalet. Så får ni möjlighet, prova den, spring och köp den. Jag tror inte ni kommer ångra ett dugg, för det gör inte jag. Nu ska vi lyssna på hur den låter lite mer på gitarr. Vi ses!